heter Jarmo. Jag är från Finland. En granne från öst. Ett land känt för bastubad och tusen sjöar. För sisu, rally och tango. Men vi är mycket mer än så. Vi är ett land som har trotsat ovänliga vintrar, omöjliga odds och oinbjudna grannar. Ett land där ett handslag fortfarande gäller. Och där tystnad betyder långt mer än tusen ord. Ett land byggt med säkra händer och gedigen grund. Utan genvägar och med respekt för naturen. Och nu är vi här i varumhus över hela landet. För att Sveriges sak är vår. Och för att ni förtjänar bättre än tunna laminatgolv och sladdriga fogsvansar. Vi heter K-Rauta. Och vi är ett byggvaruhus av det rätta virket.